Och först skulle jag vilja säga att jag är väldigt glad över att vi får husera här på Hötorgsterrassen. Det är Vasakronan som har valt att öppna upp terrassen för att den ska få fungera som det var tänkt när Hötorg City byggdes. Terrassen har i princip varit stängd sedan slutet på 70-talet. Och det känns väldigt trevligt att det ska få vara en urban park. Vi har lite andra samarbetspartner också. Bland annat så är miljöförvaltningen här varje dag och håller ett samtal klockan 3:30 om hur staden jobbar med klimatfrågor och hållbarhet under samma tema som panelerna sen diskuterar. Vi har också biblioteket så att man kan låna böcker om hållbarhet och vi har Refo som redesignar och återbrukar och vi har Be Urban som är de som odlar på terrassen så att det ska bli lite mer utav en park eller trädgård. Men först ska jag också be om ursäkt för vädret. Vi hade ju hoppats på att det skulle bli lite bättre än det som är nu. Och det är fantastiskt att se att ni har kommit trots detta ihärdiga regnande som har varit idag. Men nu ska vi få höra ett samtal med en panel här av experter inom olika delar av hållbarhet. Och de ska filosofera kring temat bilen, resor, semesterresor och inre resor. Och för att leda detta samtal så har jag glädjen att presentera DNs kulturchef Björn Wiman. Välkommen. Tack så mycket. Och jag lämnar över till dig att presentera panelen. Det ska jag göra. Varsågod. Och som sagt, varmt välkomna i denna kulna men eminent urbana miljö får man ändå säga, med bilarnas brus här på i bakgrunden. Passande kuliss till det här samtalet som vi ska ha om bilen eller bussen, resor, semesterresor och inre resor. Och tanken är just som Thomas sa här att vi ska filosofera lite grann. Det är i alla fall den ambition jag har och jag hoppas att vi ska bli lite mer upplysta här uppe på scenen och även ni i publiken. Och vi kommer att prata en liten stund här med varandra och sen så kommer vi att öppna upp golvet här för frågor och tankar, reflektioner och ha ett samtal med varandra allihopa. Varmt välkommen förstås till den här väldigt spännande panelen. Det är Nyamko Sabuni, Vice President Sustainability på OF. Står det. Varför har man en engelsk titel? Ja, OF är ett internationellt företag. Så men att, om du ska översätta Vice President for Sustainability, vad blir det? Det blir att man sitter i koncernledningen och rapporterar direkt till VD. Ja, men det är hållbarhetschef då som det handlar om. Ja, eller direktör, för att markera att man sitter i ledningen. Ja. Sascha Beslik, chef för ansvarsfulla investeringar på Nordea. Kan du förklara lite mer specifikt vad man gör då? Det man gör är att man investerar för att man investerar utifrån ett bredare perspektiv än bara den finansiella. Jag tittar ju på saker som har finansiell påverkan, men som kan vara kopplade till miljö, mänskliga rättigheter, affärsetik. Och alla de här mjuka frågorna som inte kostar några pengar vanligtvis. Alltså nu är jag lite cynisk, men det jag jobbar med är att säkerställa att kunderna ska få en förvaltning som inte bara är finansierad utan lite bredare. Mm. Anna Takanen, du är teater- och scenkonstchef på Stockholms stadsteater. Mm. Behöver det någon närmare presentation? Jag vet inte. Jag lägger repertoar och ser till att det vi ser på scenerna ska bli det bästa som man kan få gå och titta på helt enkelt i Stockholm. Och sen har vi slutligen då Staffan Lestadius, professor i industriell utveckling på KTH. Du är en sån här teknokrat då, eller? Jag tror inte jag är så mycket teknokrat, men vad jag har ägnat mig åt är ju faktiskt att se hur kan man, alltså givet att vi har de klimathot vi har, hur kan man hantera dem och hur kan vi ta oss ur det läget? Det är det jag ägnar mig åt. Och om jag är teknokratisk, det får väl andra bedöma. Det får vi bedöma här under samtalets ja, gång. Precis. Så här är det då. Vi ska tala idag om resor, transporter. Men vi ska göra det med utgångspunkt i ett föremål, en uppfinning som jag tror att de flesta människor, oavsett om man äger den eller inte, har en väldigt starkt laddat förhållande till, nämligen bilen.
Och jag skulle egentligen vilja börja med att fråga er i panelen här vad ni själv har för förhållande till bilen. Och mer konkret egentligen, hur har ni använt bilen i sommar under semestern till exempel? Vill du börja, Nyamko? Ja. Bilen kan väl egentligen ha två olika betydelser, tror jag, för de som äger den. Det finns ju de som har bilen som statussymbol. Vad är det för bilmärke? Vad är det för modell? Vad kostar den? Och så vidare. Så finns de som har bilar för att markera sin grupptillhörighet. Om det nu är raggare med sina raggarbilar, vad det kan vara. Inget av dessa tillhör jag. För mig är bilen ett praktiskt redskap. Som ensamstående mamma, med den typ av jobb som jag har och ansvar som jag har, så är det nödvändigt för att hinna med i livet. För att hinna med släktingar, gamla föräldrar, idrott och så vidare för barnen, skola, jobb. Så att det är så jag använder bilen. Och i sommar har jag använt bilen bland annat till att åka runt i Norge och titta på norska fjordar. Väldigt vackert. Sascha? Ja, det är ungefär som Nyamko, det är ju redskap. Men jag använder ju verkligen inte bilen så mycket. Jag tänker varje gång jag använder den att jag är ganska dum faktiskt. Men du har en bil? Jag har en bil. Mer utifrån, dels utifrån ett konsumentperspektiv att det är alldeles för dyrt att ha bil och alldeles för onödigt. Men också utifrån ett klimatperspektiv att det är kanske inte det jag borde ägna mig åt istället för kanske satsa på att använda andra transportmedel som finns till hands. Och i sommar, hur har du använt din bil i sommar? Jag har använt bilen väldigt lite faktiskt. Det tar mig till landstället och sen är vi där. Och sen om det är så att jag behöver någonting så kan jag åka och hämta det. Men i väldigt liten utsträckning. Jag kör väldigt lite bil. Anna? Ja, jag är ju uppväxt då på landsbygden. Det vill säga att jag är uppväxt med bil varje dag. När jag var barn så skjutsades man från och till olika aktiviteter till skolan. Det fanns skolbuss. Men bilen var liksom, har varit en del av mitt uppväxtliv. Och när jag skulle sitta här tänkte jag, när jag började åka kommunalt, ja, då var jag nog 17-18 år. Så jag började ta körkort när jag var 17 år och 9 månader. Jag tog det när jag var 18 år. Och bilen var en väldigt stark symbol för frihet och att bli vuxen och att komma till någonting som var det egna beslutet. Att jag vill vika av till vänster eller till höger eller köra rakt fram. En så otroligt härlig känsla de här första bilåren. Jag har aldrig ägt en egen bil. Jag har alltid kört lånade bilar. Jag har ingen bil idag. Jag tycker om att hyra bilar. Det är inte helt ovanligt att jag har varit på bilsemestrar. Att flyga någonstans om man ska väldigt långt bort och sen hyra en bil och så köra under begränsad tid. Så att jag är väl en sån här person då som kör kanske 4 veckor om året. Jag är inte helt förtjust att köra med andra människor i bilen. Jag tycker om att köra ensam med hög musik, men jag älskar att åka bil. Så om någon erbjuder mig att vill åka med, då säger jag alltid ja, det vill jag gärna. Jag tycker inte så mycket om att ha någon i baksätet bakom mig. Jag tycker det är roligast om man sitter så här två. Eller att åka i baksätet. Och nu när den här nya lagen kom för några år sedan att man skulle ha ett bälte i baksätet, då måste jag erkänna att jag tycker fortfarande att det är svårt att sätta på mig ett bälte i baksätet. För bilen för mig har varit en sån här frihetssymbol. Och i baksätet så på något vis så kan man liksom ha ett lite sinnligare liv än i framsätet. Så jag tycker att bilen är en plats, kan man säga, som är buren av såklart vilka som är i den, men också vart man ska. Den är på väg hela tiden. Så i sommar har jag inte åkt så mycket bil, förutom vid ett tillfälle då jag just hyrde bil över en dag för att åka till Pompeji. Jag var i Neapel. Och då måste jag faktiskt erkänna att jag blev lite sådär smårädd för den italienska körningen. Ja. Men det du kom fram och tillbaka helskinnad. Jag kom fram och tillbaka helskinnad. Och det är att gratulera. Vi är glada för det. För alla som har kört bil i just södra Italien vet att det är förknippat med väldigt speciella omständigheter. Så att det, där det blir en fara. Ja. Men jag tycker att du talar om bilen med påfallande värme och entusiasm och fascination faktiskt. Ja, jag gillar bilar. Ja, jag märker det. Ja. Och Staffan, delar du den här förtjusningen som Anna ger uttryck för? Här? Ja, alltså det finns de som menar att jag är en bilhatare, men det är ju inte sant. Som alla norrlänningar i min generation tog jag körkort när jag var 18 år. Och jag har väl kört roadtrips längs Ishavskusten och längs alla norrländska älvar och Tornedalen och sånt. Och
Men i takt med klimathotet och annat så har jag ju successivt då, kan säga, skiftat över från hjärta till hjärnan när det gäller bilanvändningen. Och jag försöker väl göra vad man kan inom ramen för vad som är möjligt. Jag brukar säga att bilåkandet måste halveras. Jag har själv försökt göra det. Jag kör ungefär 40% av genomsnittsdistansen. Man måste bli av med bilbränslet, det fossildrivna. Jag kör på etanol. Det är inte perfekt, men det är vad man kan göra nu. Så att det här är ju en ambivalens. Bilen är ju egentligen ett, så det kommer ju att prata om här, har ju många fördelar, men här har jag i takt då med klimatförändringarna sett att den är ju inte möjlig att ha på det sätt vi har gjort. Och ett sätt är ju då att minska bilåkandet utan att avskaffa det. Jag måste då göra en bekännelse, eftersom att jag ställt den här frågan så skulle jag förvänta mig av mig själv att jag faktiskt också besvarar den. Och min bakgrund är då att jag är en typisk sån här tunnelbaneunge. Jag är uppvuxen på tunnelbanan och tog sån här körkort som man gör i Stockholm i 28 års ålder när jag skulle få barn och insåg att nu måste vi ha en bil. Det har jag tagit igen med råge, kan jag säga, inte minst i sommar, för jag har varit på bilsemester, en klassisk gammaldags bilsemester genom Europa med hela familjen. Så jag har kört 520 mil i sommar genom 8 länder i hela Europa. Och det är inte bara i år jag har gjort det, det är faktiskt andra gången vi gör detta. Och jag ansluter mig till ert lite lätt skuldtyngda förhållande till bilen. Jag vet inte varför man måste vara skuldtyngd när man kör bil just i Sverige. När du kör ut i Europa så kanske, jag vet inte, men om man vill så kan, om man tycker om bil och behöver bil, så finns ju faktiskt idag elbilar man kan införskaffa. Ja. Och det finns ju få länder i världen som Sverige med faktiskt nästan ren el. Jag menar, kärnkraft och vattenkraft. Så att det för den som absolut gillar bilen och behöver bilen och inte vill ha dåligt samvete, så kan man faktiskt skaffa sig bil och åka väldigt, väldigt mycket. Ja, fast inte så långt. Det kan jag fylla i. Ja, för de här elbilarna går i allmänhet bara 5 mil och då kommer man inte långt, speciellt långt i Europa. Nej, det är inte riktigt sant. Alltså, den där räckviddsångesten tror jag man måste bekämpa. Över 90% av alla bilresor som görs är bara några kilometer. Och det är väldigt få tillfällen man behöver den där bilen när man ska samla sina hundar och barn och barnvagnar och svärföräldrar och fara upp till fjällen och åka 500 kilometer nonstop. Det är ju högst en gång om året, och då kan man väl hyra en bil eller kanske åka tåg 2/3 av vägen. Det finns ju inget annat. Det finns inget annat som väcker så mycket känslor som bilen. Nej. Det är det som är så intressant. Utveckla det lite grann. Ja, men det är som man pratar om den amerikanska, eller om det är västerländska drömmen, liksom fri marknad och friheten och bilen. Det är min bil. Jag vill äga bilen. Och det går ju lite tillbaka till den här ägarskapstanken som vi har i västerländsk civilisation, att vi ska ju äga saker. Och nu har vi börjat komma in i någonting som ser kanske lite annorlunda ut, att det är att vi ska köpa tjänsten. Inte äga varan, alltså inte äga bilen, inte äga saker. Och det, då ställer man på spets de här, alltså förutfattade meningen som man har, att det har alltid varit så här, jag vill kunna sätta mig i min bil när jag vill. Men om det finns en bil som du kan faktiskt sätta dig i som inte är din egen, och du kan använda det bara den tiden du behöver det, så är det kanske också en bra lösning. Men blir det samma sak då? Det finns ju de som har skrivit teoretiskt kring bilar, har ju myntat begreppet rörligt revir. Alltså att bilen är så fantastisk uppfinning därför att den kombinerar två saker som människan tidigare har varit tvungen att välja mellan. Alltså tryggheten i det privata reviret och möjligheten att förflytta sig väldigt snabbt. Och att det här är någonting unikt för bilen. Men jag menar, så att det är en fantastisk uppfinning, det är det ju. Men hänger det samt? Tror ni att han har rätt när han säger att det hänger samman med just känslan av ägande? Ja, fast jag tror Sasha har rätt. Jag tror så här, att ägandet är en stark känsla under en utvecklingstid. Det vill säga att det kommer fortfarande vara viktigt att äga en egen bil för afrikaner, för latinamerikaner, för asiater. När man håller på med liksom utvecklas välfärdssamhälle, välstånd, löneutveckling, då är det viktigt att visa på att äntligen har jag råd med min egen bil. För oss i Sverige så kan det vara så att vi nu pikar. Vi har kommit till en välstånd där det inte längre är viktigt att visa att jag kan ha egen bil.
de flesta i Sverige kan ha egen bil. Bara olika märke, olika priser, men de flesta kan ha egen bil. Nu tror jag att vi är inne i en period där vi faktiskt kan dela med varandra och där vi kan sätta oss i vilken bil som helst. Men man vill fortfarande sitta själv. Man vill inte sitta med andra människor så som man gör på bussen eller tunnelbanan. Väljer man den här självkörande bilen så ska jag sitta där själv. Jag har folk i min omgivning, vänner och andra som inte klarar av att åka kollektivt. Alltså jag har vänner som inte vet hur man gör. Jag tror att det finns någonting i modernitetens framväxt. Alltså den här friheten var inte bara social och kulturell. Utan jag tror också, men jag har inte sett någon studie på det, att det fysiska avståndet till andra individer ökar med den här moderniteten. Alltså vi står längre från varandra i köerna. Vi tycker inte om att trängas. Och då är bilen den perfekta, tyvärr, lösningen på detta. Och då slipper man få infektioner från andra, man slipper känna deras svett mot kroppen och allt det där. Jag tror att det finns, och det är i tunnelbanan. Och usch, vad läskigt. Jag tror att bilen här svarar upp mot sån rädd som är kopplad till det moderna samhället. Och det gäller det ju att kunna hantera. Om vi nu ska lägga om trafiksystemet på ett annat sätt, måste man kunna hantera de frågorna och göra det attraktivt med andra former än bilen, så att säga. Kollektivtrafiken måste kunna svara upp mot det. Jag tänker, är det inte både modernt och omodernt för oss? Alltså, det finns ju något väldigt modernt med bilen som fenomen, men det finns något omodernt när man tänker på som alla följder också av bil. Jag skulle bara vilja läsa upp pyttekort här. Första gången i svensk litteratur som bilen nämns är av Selma Lagerlöf i Gösta Berlings saga 1891. Och då beskriver hon bilåkandets fröjder, och det är då uppfinnaren Kevenhüller som har skapat en bil. Hon skriver så här: första gången det nämns i litteraturen, han behövde inte vänta på skjutshästar eller gräla med hållkarar. Han behövde inte skaka på rapphöna eller sova på hållstugans träbänk. Han for stolt i sin egen vagn och var framme på några timmar. Sen var det ju så att han kraschar med sin nya vagn mot slottsmuren. Det gick inte så bra för honom. Men när beskrivningen så här, den friheten och den moderna människan som själv ska bestämma. Individualismen ligger ju här i också på något sätt. Så att det är klart att det måste vara någonting säkert med utvecklingen. För i Sverige exploderade det kanske på 40-50-talet med bilarna också. Det här liksom stoltheten över ägandet kopplat till att man också kan ta sig dit man vill. Jag har stolthet över ägande, men är man ute i världen och besöker olika länder som Brasilien och några andra, det är OS i Brasilien just nu, så finns det ju inga tåg överhuvudtaget. Och skälet till att det inte gör det är att amerikansk bilindustri och lobby har utövat påtryckningar på en rad, jag skulle vilja säga, 50 år. Brasilianska regeringar med billig olja och den typ av liksom utöva påtryckningar som man inte ska bygga järnvägar och den strukturen. Så att jag förknippar ju bilindustri också väldigt mycket med, eller industri om vi pratar om det, med väldigt mycket alltså monopol och icke-frihet. Därför att den har ju också förhindrat utveckling av andra transportsystem till stor del. Men det som är fascinerande tycker jag, det är ju det här att bilen har ju inte tillkommit för att vi hade behov av den. Bilen kom först och sen insåg vi vad den kunde göra för oss, och så skapade den här friheten, och så älskar vi bilen idag. Men annars var ju, jag menar, det är som vad heter Henry Ford har ju ett känt citat där han säger: hade jag frågat folket vad de vill ha så hade de sagt snabbare häst. Ingen hade nämnt bil. Men ändå så erbjöd han oss bilen, och nu är vi fast i att bilen är fantastisk uppfinning. Och det är först nu på senare år, mitten på 90-talet, som man inser att det är bra transportmedel för människor, för varor, för att ta sig snabbt fram dit man vill. Och den känslan är ju svårt att frånta människan. Det finns ett fantastiskt fotografi, jag måste bara flika in där på, som visar en av de första bilarna som var uppfunnit. Den står precis mitt ute liksom i skogen. För det var helt enkelt, man, precis som du säger, man uppfann bilen, men det fanns ingen infrastruktur. Det fanns inga vägar, kort sagt. Men så fick man anpassa världen efter uppfinningen istället för tvärtom. Här. Staffan? Ja, men när du berättade i början så sa du ju inte att du körde bil för att du älskade den, utan för att du behövde den. Och jag tror att det är det som har svängt, att bilen kommer att omforma samhället så, och städerna kommer att utvecklas och byggas så att
En mycket stor del av det bilresande vi gör vi ju inte för att vi älskar, utan för att vi måste hantera barnen och köpenskapen och allt det där och föra ut till de här köpcentra som, eftersom det inte går att köpa in i städerna och sånt där. Bara säga så här, men jag tänker, finns ju någon skräck också inblandad, skräcken för att krocka, skräcken att bli påkörd, bilbränder, om vi ska prata nu om uppror som har funnits både i Frankrike och här, alltså bilen som en symbolplats, och också den här motsatsen till friheten, det finns ju också det där liksom faran runt bilen som är dubbel. Och jag menar, har du någon tanke kring det här, Sasha, med bilen som potentiellt mordvapen? Alltså, jag har ju pratat om det här flera gånger, och jag tycker det är otroligt intressant att det är väldigt lite av det här som hörs i industrin generellt när man pratar om bilar. I Sverige har vi en hastighetsbegränsning på 120, eller hur? Och vi tillverkar ju bilarna som vi blir sålda är tillverkade för att kunna åka mellan 190 och 270 ungefär. Så i princip så är det så att, och sen säljer tillverkarna oss bilen med hjälp av att de är väldigt säkra. De har väldigt många kuddar. Samtidigt som vi har en hastighetsbegränsning på 110 och blir bestraffade när vi kör för fort. Och polisen kan få böter och ministerna kan avgå och så vidare. Mm. Och är det inte lite konstigt? Är det inte lite märkligt att vi går med på det här? Dels så har vi tillverkat bilar som har motorer som är betydligt mer bränsle, alltså intensiva när de är så stora och behöver åka så snabbt. Vilket också påverkar klimatet väldigt negativt därför att det konsumerar mer alltså fossila bränslen. Men också att de är rent ut sagt livsfarliga vapen. Som hela tiden menar så sitter i den säger till mig så här, det är 110, kan inte jag bränna den lite mer? Vi kör 170, det är ingen polis här, det är natt, vi kör lite snabbare. Men var i ett så skenbart rationellt och förnuftbaserat samhälle som vårat, hur kan det bli så här? Hur kan man just som Sasha pekar på här tillverka och systematisera och bygga upp hela städer och infrastruktur kring något så irrationellt som bilen då är? Hur kan det ha blivit så? Tankar? Irrationellt är det väl inte. Jag tänker på hastigheten. Aha. Som Sasha är inne på, det är klart att det är ju inte nödvändigtvis vi som konsumenter som väljer, men när vi går och köper bil så tänker vi inte så här, vilken har upp till 250, vilken har upp till 350, jag tar den till 350. Det är inte så vi tänker, vi köper ju en lämplig bil för de behov som vi har. Så att är det någon som ska begränsa hastigheterna i en bil eller förmågan till att uppnå de här höga hastigheterna, det är ju bara folkvalda. Ja, men alltså, du kanske köper en bil på det, men jag kan slå vad om att det finns massor med människor. Nej, inte som massor köper en bil med människor. Det finns en klick människor som gör det. Det är inte massor, det är inte alls massor med människor. Det är lite som att köpa en potatisskalare som också blir ett vapen. Alltså det är lite så det känns. Det är så här, okej, jag går in på ICA och köper potatisskalare, men det är så här, skruvar jag det åt rätt håll så kan jag antagligen använda det som ett vapen. Och det, jag menar, jag tycker att det är helt absurt. Men vem tänker på att använda bilen som vapen? Ja, men den blir ju vapen om det är så att du inte, alltså om du inte följer de regler och lagar som vi har, det vill säga de hastighetsbegränsningar man har bestämt därför att det är det man anser är en säkerhetsmarginal. Och kör du snabbare så blir ju bilen någonting helt annat. Jag måste bara säga faktiskt, apropå att jag var ute och körde en gång i somras, och då skulle jag köra in från Roslagen till stan, och då tittade jag mycket på de som låg i vänsterfilen och körde lite för snabbt och lite, och det var väldigt mycket dyra bilar. Mm. Så att jag tyckte bara det var så här liten betraktelse över att finns möjligheten där under högerfoten att trycka till lite, så är det klart att det är lättare att använda sig av den på olika sätt, och det finns ju inbyggt att det är så där. Du får ta ansvaret, men det är någonting med trycket i motorn. Och det är negativt på ett sätt, men det tillverkas ju som den här dubbel... Ja. Då är det fantastiskt att ha någonting som bara sätter spärr, liksom, att du inte kan åka snabbare. Va? Nej, men hastigheten tror jag är... Vi är på väg mot någonting intressant här när vi talar om hastighet. Tror du det stämmer, Staffan? Finns det kanske en ganska grundläggande instinktiv fascination hos människan för just hastighet? Ja, det tror jag. Och jag tror att Nyamko underskattar lite intresset för att köpa de här stora bilarna. Alltså, svensk bilförsäljning slår ju alla rekord varje månad. I 30 månader i rad har den slagit. Och det är de stora och tunga fossildrivna bilarna som dominerar Sverige. Vi köper de största och tyngsta bilarna i Europa.
Så någonting är det. Och det borde man nog titta på vilka det är. De är ju inte de långsammaste de här. De är ju snabba och kraftfulla och potenta. Och behärskar natur. Jag tror det här är boys toys i stor utsträckning. Men bara en kommentar till kring hastighet. Jag är inte säker på att i första hand, alltså där delar jag din uppfattning, är hastigheten som, utan jag vill nog koppla till liksom friheten och rörligheten. Alltså jag vill koppla tillbaka till moderniteten som jag pratade om tidigare. Jag tror det är viktigt, alltså att resan bort från något, resan till något som knyter ihop när vi reser mellan något. Alltså även om det blåser i håret på, när Thelma och Louise åker iväg, så var det ju inte hastigheten i första hand som karaktäriserade deras resa. Det var ju inte hastigheten, inte heller i Kerouac's On the Road. Och möjligen inte heller i Easy Rider, fast det var motorcykel och så vidare. Utan här är det att man är på väg bort från något eller till något. Och det är Bonnie och Clyde. Och vi, har det, vi ser det ju överallt. Och, när jag sa, och så jag tror att, och det här är inte bara bilen. Alltså bilen och andra resor, alltså även tåget och ångbåten och annat, är förknippade med framväxten av det moderna samhället. När vi alla är på jakt efter en slags frihet. Och sen blir ju bilen en paradox i att den blir ett tvång på så småningom när alla har bil. Men det kan vi ju... Men det där du beskriver, som man tänker så här framväxten, för man tänker motsatsen till det då, att folk kan ju prata väldigt länge om hur de har suttit i bilköer. Och vilken ångest det är att sitta fast, eller nu är det bilkö, eller den här som finns i Falling Down i den filmen när Michael Douglas börjar svettas och helt plötsligt lämnar bilen och går och får ett riktigt sammanbrott. Alltså det här, och när vi inte får den farten vi så att säga förlänger oss med och förväntar oss, så skapar det djup kris också. Det finns ju mycket som är beskrivet i det. Vad är... Det som Staffan sa, det där tycker jag är så intressant, och du har ju pratat om det också. Det här med friheten. Friheten definierad av Hollywood. Alltså är vi inte fria från början? Vad är det, till vilken frihet ska vi ta oss till? Det är också det är där jag ser liksom de andra sakerna som jag tycker är intressanta. Det är också hur bilindustrin skapar nya marknader, hur man skapar de här behoven. Därför att du blir fria genom att köra den här bilen eller åka från A till B. Du är inte fri där du är. Jag menar, de människor som jag har träffat som i mitt jobb genom att resa världen runt, som är mest fria, de som inte ägde så här så mycket grejer överhuvudtaget. Och det jag tycker är också intressant. Varifrån kommer den här frihetsgrejen? Ja, men jag förstår vad du menar, men när jag talar om friheten och moderniteten här, så börjar jag inte med Hollywood och bilen, utan jag börjar redan i det tidiga 1800-talet när liksom, man säger modernitetens vagga, när allt fler människor börjar röra sig. Mitt klassiska exempel på är ju då kanske inte en sån där road movie, utan Sara Widegren till exempel i Det går an, hon åker mot en ångbåt och ska bort från och till ett annat ställe. Det är liksom den typen. Och bilen blir liksom bara ett av de här redskapen. Järnvägen var dominerande under 1800-talet. Så vi pratar lite förbi varandra där. Sen blir ju bilen då, precis som du säger, den vänds ju mot, och det blir någonting, ett tvång snarast, när vi sitter i bilkön. Och bilen är ju positionell, alltså, eller sån här, ungefär som telefonen. Va? Att om man har en telefon har man ju ingen att ringa till. Man måste ha minst två. Och har man finns det bara en bil, så finns det inga vägar att åka på. Utan det blir optimalt på något sätt. Sen när alla skaffar bil, då sitter vi ju fast i bilkön. Ingen har någonsin någonstans i världen lyckats bygga bort bilköerna. Det är helt katastrof i Peking, Bangkok med flera. Så att när det blir för många bilar, friheten finns bara där när vi har ganska... När det är bara ett litet antal. Bara vi. Precis. Men jag undrar om inte det där finns en växelrörelse då mellan det vi diskuterar här nu, vår fascination inför bilen och bilens, alltså, rent skala plåt. Det är få saker i vårt samhälle som är så mytologiserade som bilen, och även vad den symboliserar då. Du var ju inne på Selma Lagerlöf här, Anna, och det finns en fascinerande bok faktiskt som heter Bilen och människan i svensk prosa och poesi, skriven av Emin Tengström, som går igenom det här lite grann, hur den har varit i litteraturen. Och en av de stora bilskildrarna i svensk litteratur är Ulf Lundell, inte minst. Som ju, apropå det här ni talar om, drömmen om frihet, så finns ju en låt där han skriver att det är iväg med bilen genom flingorna, bara bort, bara bort. Det är själva nyckelmeningen, så att säga. En annan stor bilskildrare är faktiskt Thomas Tranströmer, som Göran Greider en gång har givit epitetet bilpoesins Christer Glänning.
Och han har till och med faktiskt skildrat poetiskt och entusiastiskt hur det är att sitta i en sån här bilkö som du talar om, Anna. När han jämför sig där med ett skimrande fjäll i en drakes rustning på väg genom solnedgången där i en bilkö in mot storstaden. Så att, har du någon speciell låt eller bok eller film som skildrar ett fint förhållande till bilen som du kommer att tänka på? Ja, jag har en tv-serie när jag var tonåring, växte upp på 80-talet. Knight Rider hette den. Och vad som var fascinerande med den, det var att det handlade om två bilar, Kit och Car. Och de här bilarna var självkörande. De kommunicerade med sin förare. Man kunde ta kontroll över den, man kunde låta den liksom köra själv. Den kunde hoppa över liksom hindren och allt det där, jag vet. Det var ren science fiction. Och så inser jag idag, 30 år senare, så sitter jag faktiskt och kör en bil som gör väldigt mycket av det Kit och Car gjorde. Så att utveckling, teknisk utveckling när det gäller bilbranschen går ganska snabbt. Och det är därför som jag menar också att bilarna, vi kommer säkert komma in på det här, så mycket utrymme de tar och så vidare. Det finns alltså innovationer, man kan vara kreativ och man kan ha teknisk utveckling som förmodligen kommer kunna göra så att bilen kan existera inom de gränser som naturen tillåter eller som naturen sätter. Och den serien mindes jag när du ställde frågan. Den var fascinerande, fantastiskt. Men jag har ingen annan relation egentligen till bilar och bilhistorier än så. Jag har ju upplevt bilarnas betydelse i under kriget på Balkan på ett sätt. Så det, jag måste inflika det bara för att det ger en känsla av vad bilen betyder eller inte betyder. I kaotiska situationer när det pågår ett krig eller som vi hade det på Balkan. Innan jag flydde så kunde man uppmärksamma någonting som var väldigt intressant. Jag har tänkt på det många år senare. Det är det första man överger i en krissituation. Det är bilen. Dels så finns det inte bränsle. Vägarna är oftast stoppade. Det finns ju liksom hinder på vägen. Du kan inte köra. Man använder sig av helt andra transportmedel. Tåg är ju väldigt bra sätt att flytta sig på. Kollektivt är ännu bättre. Då är man ihop. Istället för att vara ensam och utsatt. Så det har ju låg ju, jag menar, jag kommer ihåg när kriget i Bosnien började. Efter ett par månader så kunde man ju se rätt många övergivna bilar överallt. Folk körde inte bilar. Man lämnade bilar på vägen. Man var helt ointresserad. Därför att den tillförde, den löste ju inte det man var ute efter. Och i krissituationer så oftast är det när folk går ihop och försöker skydda sig själva så vill man ju vara i grupper istället för att vara utsatt och ensam. Så jag tycker det är intressant parallell, alltså det här med att äga saker. Vad betyder bilen? Jag menar, om det är någonting, Gud förbjuder, skulle inträffa i en storstad av den dignitet eller skalan, så tror jag inte att många skulle sätta sig i bilen. För det är ju inte alternativ man tar. Man måste tänka liksom, jag tror att bilens tid är förbi, så som de ser ut idag. Jag tror inte att det här är så här, det kommer finnas bilparker där, eller upp kanske i delar av Sverige där vi kommer kunna köra bil för att det är kul. Jag tror inte att det kommer finnas kvar. Nej, men alltså det var en skribent på kultursidorna i gårdagens Dagens Nyheter som också sa som du var ungefär att bilens tid är förbi. Och samtidigt så konfronterar man då med siffror som den här statistiken från Bil Sweden där visar på att antalet nyregistrerade bilar i förra året i Sverige var 345 000. Jämfört med 225 000 för drygt 20 år sedan. Så att antalet växer enormt alltså. Enormt. Så att det motsäger lite grann det, din förhoppning. Ja. Men för två saker. För att vi ska kunna klara av att möta klimatutmaningen så måste största biltillverkaren i Europa sluta tillverka fossildrivna bilar till 2030. De måste sluta göra det, annars kommer vi inte fixa det. Den andra är, tänk om Volvo hade kunnat sätta Zlatan och hans familj på ett snabbt tåg från Paris till Malmö. Som ägdes av Volvo. Men Sascha, du underskattar problemet. Alltså, det hade varit så bra, va? De ska inte sluta tillverka bilar till 2030. Vi ska ha en fossilfri fordonsflotta. Det betyder att från och med idag ska det inte säljas en fossildriven bil. Om den, eftersom vi har skrotningstid och användningstid på dem. Så att det är så snabbt borde det gå. De borde ställa om till 1 januari. Och det vet vi att de inte gör. Men jag tror inte alls att bilens tid är förbi på något sätt. Men däremot så tror jag att vi har kommit till en situation där vi börjar ifrågasätta
veta att bilen tar för mycket utrymme i våra städer. Så att bilens plats i staden, den är nog på väg utför. Med bilens existens hos människan, den kommer att fortsätta att växa ytterligare några framåt. Sen får vi återigen hoppas på den tekniska utvecklingen med fossilfria bilar. Det finns ju massor med olika perspektiv som man kan tänka sig. Ett av dem är ju just bilens symbol för en globaliserad värld. Du säger att globaliseringen och, jag menar, digitaliseringen, misstänker jag att du syftar på också, på ett sätt verkar mot bilen. Men det var ju när bilarna kom, så var ju bilen också en sak som hjälpte till att demokratisera Sverige och föra människor och klasser, inte minst, närmare varandra. 1962 skyltades de svenska riksvägarna om till Europavägar. Det tyckte man var helt fantastiskt, och det pekade så att säga ut mot världen och ut mot vidare perspektiv. Men tror du, Anna, då, kan det finnas någon risk på att den här nedgången för bilen och vår ökade försiktighet inför rörelse och resande, kan det göra oss mer provinciella? Inskränkta och nationalkommunistiska? Nej, men jag tror det handlar väldigt mycket om hur kollektivtrafiken är utbyggd och utbredd, och man ska känna sig trygg att åka kollektiv och det ska kännas rätt. Så det är väldigt viktigt vad som händer med möjligheten att ta sig tillsammans med andra människor från en plats till en annan. Det kommer att vara alldeles avgörande. Sen tror jag att självklart är det så att i det här samhället där vi har en hög ekonomi, vi har råd också att tänka på att det är omodernt att ha bil. Vi måste förhålla oss till det som du pratar om, med vad har vi för framtid. Du pratar om 2030, du säger att det kommer inte att hända. Så vi lever ju just nu med en realitet vi måste ta ställning till. Det tror jag inte. Det finns andra platser där man är under utveckling, där bilen är status på ett annat sätt. Så att det är liksom var vi än befinner oss, så tror jag att bilen kommer också bestå, men det kanske kommer att hända saker. Jag tänker nu på bilpoolarna. Jag har väldigt många vänner som inte har bil. Jag har ju själv ingen bil. Man kan hyra bil eller åka tillsammans. Det kanske finns andra möjligheter att utveckla när man just behöver bilen. Men jag tror det finns väldigt mycket fiffigt i kollektivtrafiken som vi inte har sett än, hur det ska se ut. Men att vi blir rädda, det har ju med kontakt att göra också. Det fanns ju tider man pratade om samåka till jobbet. Det är ju ingen som gör längre. Det är ingen som säger så här, och det är bra att samåka till jobbet. Det var en jättestark nästan kampanj för det ett tag. Hitta någon som ska samma väg. Vi kan ställa oss här utanför och kolla på alla som åker ut från stan nu. Mm. Hur många är det som delar bil? Det är också väldigt intressant. Det är inte många. Nej. Och om man tittar in i de bilar som åker förbi här och även på andra ställen för övrigt, så kommer man se en sak till. Och vet ni vad det är? Du nickar. Ja, det är 70% ungefär män som sitter ensamma i de här bilarna. Vad har ni för tankar kring det? Ja, det är ju män som har... Eller bilen har ju varit männens hobby. Det är ju männen som har köpt bil. Alltså bilen har ju varit mannens också i en familj. Men vad vi ser också för trender är att det är flera kvinnor som skaffar bil. Det är flera kvinnor som kör bil. Det är också flera äldre. Så att de här skillnaderna... Men är det bra? Ja, det beror ju på vilken utveckling vi ser när det gäller bilen och hur vi använder oss av bilen. Så att det är klart att det är bra att kvinnorna också har råd att köpa en egen bil om de nu vill ha det. Det finns ju ingen anledning att de här viktiga, stora köpen i en familj ska tillhöra mannen. Man ska också kunna som kvinnor köpa bil. Men jag tänkte tillbaka till globalisering. Jag tror globalisering är jätteviktig. Volvo gör ju idag reklam, apropå Zlatan, Made by Sweden. Jag vet inte om ni har reflekterat över att samma slogan för 15-20 år sedan var Made in Sweden. Globaliseringen visar ju på att konkurrensen är global. Delar till bilen tillverkas inte längre i Sverige. Många delar tillverkas andra delar av världen. Jag tror att man får ihop en 50-60 länder när Volvo samlar ihop alla sina delar för att få till den här bilen. Och den kraften, den är svår att stoppa. Och den gör också att egentligen att sitta och diskutera bilens villkor i framtiden utifrån svensk perspektiv är lite futtigt i sammanhanget. För det här är ju liksom
Det är globalt vi ska diskutera detta. Och ser vi globalt så kommer alla de länder som är nu på frammarsch när det gäller tillväxten, de kommer vilja konsumera. De kommer vilja konsumera lika mycket som vi har gjort. Och de kommer inte att be om ursäkt och säga att oj, nu ska vi tänka på utsläppen, för vi tänkte inte på utsläppen när vi utvecklades. De kommer inte tänka på det. Men vad man hoppas är ju ändå att de globala samarbeten som finns kan se till att tekniken blir så pass tillgänglig och kostnadseffektiv så att utvecklingsländerna kan använda sig av den. Vi ser ju idag att det är inte vattenkraft till exempel som man efterfrågar och bygger när man vill försörja sina medborgare med energi och el. Det är kolkraft. Det är kolkraften som byggs runt om i världen. Och frågan är, vad gör man då? Mm. Ja, då är det den här solenergin, tekniken som ska kunna lagra solen för att vi ska kunna använda oss av den. Den tekniken finns inte idag. Så under tiden kommer vi fortsätta släppa ut mer. Sascha, du som faktiskt har i egenskap då av hög chef på en stor bank, du har ju möjlighet att förvalta en massa pengar. Mm. Vad gör du för att leva som du lär då när du är bilkritiker? Nej, för det första är jag inte bilkritiker, det skulle jag inte vilja påstå, men jag tycker att det finns andra lösningar som är betydligt mer både finansiellt intressanta men också utifrån ett hållbarhetsperspektiv för mina barn mycket mer intressanta. Det jag gör det är att jag försöker ställa de här lite jobbiga frågorna till bilindustri som vi, eller de bilföretag som vi investerar i. Jag kan ta ett exempel med Volkswagen då. Som alla känner till så har Volkswagen råkat ut för det man kallar för Dieselgate. Man har ju fuskat med sina utsläppsrätter, eller utsläppsnivåerna, och de är inte ensamma. Och det här kunde man ju se långt innan det här uppdagades. Vi var en av de få som satte Volkswagen på sälj, alltså sälja, inte äga det i våra portföljer och fonder. Därför att vi noterade en sak som var lite intressant. 2013 ökade antal lobbyister i Bryssel som betalades av Volkswagen från 3 till 35. Och det fanns ett skäl bakom. Och skälet var ju naturligtvis att de visste redan vad som pågick. Och jag brukar ju ta upp det här som ett exempel att konsumenterna har väldigt lite att säga till om, för att vi är verkligen i lobbyisternas händer när det gäller bilindustri har största lobby i Bryssel. Och det beror ju på att man skapar ju nya marknader, man är tvungen att utveckla nya modeller och så vidare. Men jag tycker en sak som Nyamko sa som är intressant, och jag håller med om det, att du säger globaliseringen, att de måste kunna utveckla så att vi kan inte säga till dem att det kan inte göra, för det gjorde vi. Alltså jag undrar ibland hur folk överlag, politiker i största allmänhet och också näringslivet, tänker nästa 20 år. Så kommer vi få in mellan 350 och 500 miljoner nya medelklasskompisar som kommer ha lika stor plånbok som vi. Det är så här, de kommer inte kunna köra bilen. Det finns varken resurser, industrin, det finns inte kapacitet, det finns inte tillräckligt för att vi ska kunna göra det. Det enda som kan lösa det är just den här satsningen på förnyelsebar energi. Nya tekniklösningar, men för det har de inga pengar. Och den energiöverföringen, den tekniköverföringen som Kina och Indien behöver, är vi inte beredda att ge dem till ett billigare pris än det ser ut idag. Så att jag funderar lite grann kring det. Det är nästan som att jag har 160 resdagar per år. Jag reser jättemycket och träffar företag över hela världen. När jag landar på Arlanda i Sverige så känns det som att komma till Skansen. Så här kunde man leva förr i tiden. Och det är klart att det som är ute, det händer så otroligt mycket. Men jag är orolig på riktigt. Du får ganska hög footprint på dina 160 resdagar. Det får jag. Men nu har vi många bollar i luften. Den ena bollen gäller bilen i förhållande till globaliseringen. Jag tror alltså inte, även om Nyamko har rätt i hur bilen globalt produceras. Och det gjorde den redan för 40 år sedan. Då tittade jag på det första och det såg ut ungefär så här då också, den globala produktionen. Men bilen som symbol för globalisering, det tror jag inte. Jag tror att det är flyget och inte minst järnvägsresandet. Det här började ju tidigare, alltså redan på 1800-talet och framåt. Och jag tillhör ju en generation som fick min europeiska kultur och identitet genom att åka tåg kors och tvärs på 1970-talet. Och tågresandet har ju försvunnit. Så att bilen som globaliseringssymbol tror jag inte är så viktig, utan det är mera som då det här att man vill äga modernitetssymbol, klara alla nödvändigheter som
Nyamko pratar om och så vidare. Det där jag tror det är viktigt, och där måste man ju finna former att ersätta. Och då vill jag väl säga då, knyta an till vad du sa här, att om du har rätt så går det åt helvete. Alltså får du inte ha rätt. När det gäller att alltså, vi måste få stopp på den... Så, för närvarande, de utsläpp vi har, den expansion, inte bara av bilismen utan av utsläppen, är av den karaktären att vi måste få stopp på det ordentligt inom ungefär 15 år eller något sådant. Sen blir det allt svårare. Så det innebär att vi har en enorm politisk utmaning att skapa förutsättningarna för det. Och det faktum att det finns länder som kommer efter är ju... De måste då på något sätt hjälpas till att man måste inte följa... Alltså tillväxten och utvecklingen måste inte nödvändigtvis nu följa de historiskt felaktiga spår som vi följde tidigare. Och här gäller det ju att hjälpa Kina som inte har lyckats men som ändå är på väg. Jag tror för övrigt inte att Kina... Att det är teknik de behöver och inte heller behöver de pengar, utan det är att skapa de här strukturerna för att ta sig ur Pekingsyndromet. Men det är också så, pengar tror jag inte, pengar är inget problem. Det finns mycket pengar. Frågan är bara att pengarna finns någon annanstans än där de behövs. Ja. Och nu ser vi med klimatmötet i Paris så kom man ju överens. Eller ja, mötet i Addis Abeba innan Paris så samlades ju världens ledare för att just säga de rika länder måste lägga in pengar som sen ska användas till omställning i utvecklingsländer. Det är klart man lyckades få ihop, jag vet inte om det var 100 miljarder som ska användas närmaste 20 åren. Så att pengar finns, det där räcker inte. Det kan komma till mer pengar, frågan är hur man får till dem. Och då tror jag att det är det lagar som måste till. Det är folkvalda som måste reglera, som måste säga det här är våra gränser och för att inte passera dem så krävs det att det här uppnås. Men, då kommer det komma pengar också. Menar, men du har ju själv suttit i regeringen. Börjar inte så att, komma? Nej, det där. Nej, men alltså, så att, jag menar, du är väl om någon medveten om att det går att fatta beslut men att det kanske också ibland är svårt att göra det, inte minst långsiktigt. Ja, ja. Men jag tänkte fråga egentligen dig, Anna, en fråga som brukar komma upp. Mm. Alltså, alla vi är ju ganska överens här om vad som måste göras. Rätt så överens om att man måste förändra lagar och... driva investering. Vad kan man göra på en teater eller inom kulturen för att driva utvecklingen i rätt riktningen? Eller är det ens önskvärt att kulturen ska läggas i detta? Jag vet inte om man kan ju vara opinionsdrivande på olika sätt genom att ta upp olika typer av teman och ha en idé om dem eller driva en tes eller pröva något från scenen. Men jag tror inte att kulturen, om vi ska prata om bilen och bilens roll, så tror jag att det är svårt att kulturen ska kunna göra så stor skillnad. Men jag tror att det kommer mer och mer klimatpjäser nu. Mm. Jag får ju mera inskickat till mig än vad jag fick för 10 år sedan som just berör människans förhållande till liksom klimathotet eller till, vi pratar om utsläpp eller hur man kommer att påverka. Så det här är ju en existentiell fråga. Vi pratar ju om det strukturellt som någonting som kommer att ligga lite utanför oss själva. Men vad händer om vi, om, när du säger så här, det får inte gå åt helvete, så vi hoppas att vi har fel i den frågan. Eller, alltså, vad händer om det går åt helvete? Vilka blir vi? Vad är det vi kommer att vakna upp i för värld i oss själva och tillsammans? Och det är klart att där ska ju konsten, jag tänker framförallt litteraturen tror jag här, håller på. Jag har i alla fall förstått att det finns de här spåren, så man kan säga att blir det för platt och enkelt? Azar har ju skrivit lite om det i Göteborg, det här med från KTH, liksom hur ska man gestalta klimatet i konsten? Mm. Det kan ju bli lite tråkigt också. Mm. Så här. Det är lite pekfinger. Vi är tillbaka i den gamla politiska 70-talsteatern. Men det handlar ju egentligen om att bara överföra det lite in i oss själva och förstå att det är en väldigt skrämmande tanke att barnen och liksom kommande generationer kommer att leva på en planet där det kommer att vara väldigt förändrade förutsättningar om inte vi gör någonting idag. Sen måste jag säga en sak som jag tycker är fascinerande med litteraturen och när du frågar låtar och filmer. Det finns jättemycket låtar om bilar. Allt ifrån du tog upp Lundell, Beatles, You Can Drive My Car. Så det finns filmer, Falling Down, vi har massor. Men i teatern är det så att då och då kommer det in manus där man får bilscener. Mm. Och det finns ingenting som regissörerna så klagar på, för vi kan inte riktigt gestalta dem. På en film sätter du upp kameran och då är du ju inne i det där lilla rummet.
tänker, senast såg jag den här underbara tv-serien som jag nu inte kommer på, men som Stellan Skarsgård spelar, den här polisen. River. Ja, River. Där hon ju dyker upp hela tiden, hans gamla kompanjon, och det är i bilen som det där hon brukar materialisera sig. Där bilen blir ett liksom jättespännande inre universum. Men på teaterscenen blir det så här, vad ska vi göra? Ska vi sitta på stolen? Ska vi leka ratt? Ska vi mima? Ska vi ha projektioner? Och för där ser man liksom att det är väldigt svårt att gestalta den yttre rörelsen på ett sätt som gör, om vi inte vill vara lite barnsliga, vilket vi ju är som håller på med teater. Så att det är också det här, hur gestaltar vi den yttre rörelsen? Men det du frågar om, så här, om det här händer, hur, vad har vi för fantasi eller gestalt om vilka vi kommer att vara inuti oss själva och tillsammans? Det är ju inte bara ett samhälle på papper, det är ju ett samhälle i människan. Janko, du vill säga någonting? Jag tänkte återkoppla lite till det här med det, om jag har rätt så går det åt helvete. Som du sa. Men nej, jag är väldigt optimistisk. Jag tror inte alls att det kommer gå åt helvete. Och jag vill exemplifiera det med två saker. Det ena är Kina, som anses vara de största smutsarna. Kina har ju fått bevis på att det går inte att bo i dessa städer med all smog som människor möter, så att de börjar gå med liksom skyddslappar för ansiktet. Så att idag vidtar Kina väldigt mycket åtgärder för att hantera de här problemen. När problemet står face to face med en, så kommer människan alltid ta tag i problemet. Ja, så Kina gör mycket inom ramen för ett icke-demokratiskt system, får man tillägga i det här fallet. Ja. Men nu talar från tekniskt perspektiv, ja. och när jag jobbar med ingenjörer så är det som är intressant, ja, just nu. Så att de vidtar en massa åtgärder för att komma till rätta med problemen. Sen tänker jag också så här att Malthus, som alla filosof som alla brukar hänvisa till, och hur fel han hade när han förutspådde att det här var i början på 1800-talet. Blir vi fler människor än så här, så kommer jorden inte kunna försörja alla dessa människor. Så vi måste börja befolkningsplanera. Se till att kvinnor gifter sig senare, så att man inte föder så många barn. Inte fler än två barn per kvinna och så vidare. Det visar sig bli helt, helt fel. Vi är 7 miljarder människor idag, och det finns gott om mat att försörja alla, bara det att vi inte alltid gör på rätt sätt. Så att människan är uppfinningsrik, människan kommer alltid hitta lösningar, och det gäller också utsläppen. Men det känns inte akut, för att vi ser dem inte så här när vi sitter så här. Det är det som är problemet. För att sense of urgency, det här med känsla för att det faktiskt brinner. Mm. Och den känslan, tyvärr så har vi inte den känslan, någon av oss. Nej, jag tycker faktiskt inte. Jag tycker att du ska åka ut till den här nya köpcenter som man har byggt ut. Det är i Solna, tror jag. Det känns inte Mall som of att Scandinavia. Mall of Scandinavia. Det känns inte som att någon har sense of urgency, alltså känsla av att det brinner överhuvudtaget. Och det du sa om Kina stämmer faktiskt inte. Världens värsta förorenare är USA per capita. Och när kineserna kommer upp i den levnadsnivå som amerikaner eller vi har och börjar konsumera på det sättet vi har, så ber jag verkligen, jag hoppas det, att vi kommer att hitta tekniska lösningar så att vi kan äta insekter och lite annat som kommer att behövas för att kunna mata den befolkningen. Jag är optimist, men jag tror att vi måste skapa kanske en känsla av att det brinner ju lite på olika platser, och vi är ju ganska skyddade i den värld vi lever i. Eftersom vi är på toppen av den här utvecklingspyramiden, de som kommer drabbas först och mest är de som är fattiga redan idag. Så att det är det som oroar mig lite grann. Alltså du säger att vi alla är överens, det är vi. Men sense of urgency, känslan att det verkligen någonting behöver hända nu, den existerar ju inte. Jag tänker, jag vet inte om det är möjligt att ta upp det som en aspekt, men vi pratar om att, vad var det, att 70% av alla som kör bilarna är män, var det så? Mm. Kan man prata om det som en fråga kring förändrade vanor också, inte bara kring länder och befolkning utan också kring män och kvinnor? Kan man prata om det utifrån, hur ser det ut i övriga världen? Det vet inte jag, men alltså är det liksom relaterat till kön, hur mycket man använder till exempel bilen eller resandet? Ja, tittar jag på professorn det, här lite. Ja, men kan man vara liksom så pass radikal att man påstår också att det finns en fråga kring det här som man skulle kunna arbeta på, som är hur vanorna ser ut bland män och kvinnor? Jag tror det finns en genderaspekt på bilanvändningen. Och som sagt, män använder den mer. Män tenderar också att ha större och kraftfullare, mer potenta bilar. Det tror jag alldeles rätt. När det gäller
Alltså, jag tror att man, även om jag kommer från ett tekniskt universitet, så brukar jag hålla tillbaka det här med att det ska vara tekniska lösningar på det här. De lösningar som vi behöver och de lösningar som kan komma till användning under de kommande decennierna finns i teknisk mening, finns de. Och vi vet vad som ska användas. Frågan är att vi måste skapa precis det du var inne på tidigare. Vi måste få, ja, politikerna måste ut på banan och styra in på de här lösningarna. Det är alltså politiska, organisatoriska, institutionella lösningar som vi behöver för att den teknik som vi redan känner till ska komma till användning. Det tror jag är utomordentligt viktigt att slå fast. Jag vill koppla lite till det här som du säger, Sasha, med sense of urgency och fråga er innan. Strax ska vi släppa in lite frågor från publiken, men först en kort fråga till er. Finns det någon sån här Pokémon Go-spelare i publiken? Det finns... En, vad bra. Det är nämligen frågan ställd två, kanske möjligen. Alltså det här är ju en teknik som i sommar har fått ett enormt genomslag. Det kallas ju i grunden för AR, augmented reality. Alltså ett sätt att utöka verkligheten, och det är kopplat till något annat, ännu mer trendigare begrepp som heter virtual reality, VR. Och där finns det ju många som på fullt allvar talar om att precis det du nämner här, Sasha, the sense of urgency, att VR, virtual reality, där kan vara det, den nyckeln till att få oss att faktiskt förstå vad som kommer att hända med oss om ingen förändring kommer till stånd. Men jag ska utöka frågan som avslutande fråga till er allihopa. Kan man också se den här virtuella verkligheten och tekniken kring den som en möjlig ersättare till de resor vi har varit tvungna att göra i den fysiska verkligheten fram till idag? Du tror inte det, Nanko? Varför då? Nej, för jag tror att människan behöver använda alla sina sinnen. Vi behöver se, vi behöver känna, vi behöver lukta. Man måste vara där och uppleva det. Jag vill inte sitta hemma med glasögonen för ansiktet för att se hur det ser ut i naturen. Jag vill vara i den riktiga naturen. Jag vill se de här djuren på riktigt. Så att virtual reality kan vara bra som tekniskt redskap för att liksom i förväg planera för vad det är man ska producera och redan i den virtuella världen se på vilket sätt gör vi det så att det inte påverkar jorden så mycket. Där tror jag den tekniken kommer göra stor nytta. Men för upplevelsen måste vi kunna vara närvarande. Ja, hela vår civilisation åker en bil utförs utan bromsar. Och det som vi alla tror på, eller det människan oftast gör i såna här situationer, det har jag gör kopplingen tillbaka till de här konflikterna, det är att det kommer inte drabba mig. Det är inte jag. Det är kanske, alltså jag kommer inte bli drabbad, men det kanske är han som sitter där, eller han sitter bakom mig, men inte jag. För att vår överlevnadsinstinkt, den basala primala överlevnadsinstinkten gör ju att vi inte inser tills vi har det fram, alltså tills det händer. Det kommer inte hända oss. Och det vi, när vi pratar klimat, när vi pratar alla de här sakerna, virtual reality och sådär, det är nästan som en liksom psykos. Att det är inte mig det kommer att drabba. Det kanske är min grannes hus som rinner ner, men inte mitt hus. Och så länge man tänker på det sättet, vilket vi är, det är instinktivt, så inser man inte att den här faran faktiskt är redan vid dörren. Och det är det jag upplever i vårt samhälle, där vi är extremt privilegierade. Vi är världens överklass egentligen, om man jämförs med liksom allt annat. Att vi är så inne i den här Titanic-musiken att vi inte ser vad som pågår. Det är liksom romarrikets fall. Och det folk tänker fortfarande så här, det blir ju lite varmare bara. Det är inte farligt. Liksom. Så. Och det kommer inte drabba mig. Så det är lite det som jag tycker är så märkligt, det här tillbaka till det här som jag sa, att jag upplever inte det här. När man tittar på att det är redan igår, det var en stor nyhet internationellt, ingenting i Sverige som togs upp. Men det är flera inuitbyar som röstar och försöker rösta om de ska förflytta sig, för de kan inte leva kvar. Och jag menar, tänk om vi skulle behöva omrösta på Lidingö eller Nacka om att de ska behöva omallokera. Ja, men tänk om man kunde få de som då bor på Lidingö eller i Nacka att sätta på sig de här VR-glasögonen och verkligen faktiskt förstå hur det kommer att se ut. Och jag menar här, för alla som har provat det här vet vilken genomgripande upplevelse det är att testa det här. Alltså det är verkligen fantastiskt. Va? Det är någonting annat än att titta på TV eller gå på bio. Utan det är helt otroligt. Man är som förflyttad. Va? Och tänk om man kunde använda det här som en slags
insiktsskapande, omvälvande instrument? Vad tror du, Anna, du som jobbar med... Ja, men jag vet inte. Jag tänker att man måste hålla sig öppen för det. Jag tror inte man kan ersätta verkligheten, men man kan få ju, man kan få andra starka, som du säger, instrument eller upplevelser. Och jag tror att det kommer nya generationer som kommer att säga att det är mycket bättre än verkligheten. Jag är inte säker. Jag gillar också att vara här. Jag har prövat faktiskt, för jag har en god vän som designar spel. Och jag tyckte att det var alldeles omtumlande. Jag var inte riktigt beredd på att det skulle vara liksom så pass intressant som det var att vara inne i den världen. För jag gillar ju också, det är ju fantasi och det är resa. Men jag skulle ju föredra det här. Men vad vet vi om framtiden när vi pratar om tekniska nya lösningar? Vad vet vi om liksom stimulans och människans behov av den? Det kanske absolut är möjligt att det kommer att vara en mycket större del i alla fall av framtidens upplevelser och resande. I, som inte är IRL, så att säga. Staffan, tror du avslutningsvis då som att kan VR ersätta bilen i postmoderna världen? Jag lutar nog mer mot Niamkos ståndpunkt att VR, som jag då har väldigt liten erfarenhet av, men det kan till och med bidra till att det skapar mer. Alltså, om jag vandrar omkring i en virtuell Venedig-liknande struktur så kanske jag verkligen vill resa dit och uppleva hur det är där på alla sätt och vis. Så att det inte är självklart att det minskar användningen av resmedel. Nu pratar jag inte bara om bilen utan även av annat. Sen kan man ju då ha olika typer av möten och annat med som vi redan har idag. Vad tänker du säga när du pratar? Förlåt. Ja. Ja, men och sen bara avslutningsvis lite kring alltså det här med om vi går mot en katastrof eller inte. Alltså vi går ju inte mot någon kollaps. Alltså jag har läst mycket sån här postapokalyptisk litteratur i sommar, alltså mycket amerikanskt. Och där är det ju alltid efter någon kollaps, alltså som om den här The Road och allt det där som gick som film. Men det är ju inte det vi har här, utan det är mer vad du sa, att det tog alltså väldigt lång tid för romarriket att sakta bli... försvinna. Och det påminner ju mer om grodan som ligger i den där skålen som där vattnet värms upp, att grodan njuter hela tiden tills hon inte längre förmår ta sig ur det ständigt varmare vattnet. Och det är ju den risken vi står inför. Och här är det ju utomordentligt viktigt att våra politiker vågar ta itu med och diskutera de här frågorna öppet och offentligt. Jag granskade alla politiker i somras på Almedalen och konstaterade väl att i stort sett ingen vågade tala om klimatet och utmaningarna på det sättet, med något enstaka undantag. Och det tycker jag är det alarmerande. Vi behöver alltså hjälp i det politiska systemet så att vi som vanliga individer får hjälp att ta oss ur bilberoendet och andra typer av fossilberoenden. För det klarar vi ju inte själva, eftersom man måste ju fara och handla maten. Stan ser ut som den gör, kollektivtrafiken ser ut som den gör och livet är som det är. Va? Ja. VR kan ju bli bra. Går åt helvete så blir VR viktigt. Finns ingen natur att uppleva, då blir det VR. Det är då det slår igenom. Men jag tror också sense of emergency, jag tror att det är... Då lägger man det på enskilda personer och jag tror inte att det funkar. Den här frågan är så pass mycket större så att de som ska känna det är politiker. Och politiker och som reglerar näringslivet och näringslivet som skapar saker som får oss att bete oss på rätt sätt. Det är den vägen det måste gå. Okej, apropå en detalj bara. Sista innan vi släpper in frågor och synpunkter från publiken som har suttit tålmodigt. Tycker jag att, bara för att ge ett exempel på hur viktigt det här är för näringslivet. Ni har ju Parisavtalet, det är alla länder som har kommit överens. Vet ni hur många svenska företag av de 80 stora svenska företag som har ställt sig bakom det efter Paris? Mm. Som ska då anpassa sig till 2-gradersmålet? 5. Politiker. Politiker har kommit överens i Paris. Men politikerna gör ju som väljarna, det vill säga vi, säger åt dem. Politiker är ingen isolerad kraft. Och nu tänkte jag just därför på on that note låta er här säga er mening om vårt samtal och ställa frågor och komma med synpunkter på det vi har sagt här uppe på scenen. Ni har suttit fantastiskt tålmodigt här och lyssnat på oss i över en timme i det här kalla vädret. Nu kommer solen här, så att passa på nu och lufta er mening. Ja, jag kan ställa en fråga. Är det inte precis det syftet som the sense of urgency ska så att säga fylla, att vi som konsumenter, väljare just ställer krav på företag och politiker att de ska
leverera produkter och lösningar, lagar som gör just det här vi pratar om. Är det inte där det syftet med the sense of urgency, alltså att vi känner det? För att Nyamko sa någonting om att det är liksom inte vi som enskilda individer som ska göra, utan det är politiker som och sitter vi då kan vi luta oss tillbaka och liksom, jag tror ju att det är vi konsumenter som måste driva det. Det är inte det jag menar, att du kan luta dig tillbaka, utan jag menar bara att det bara för att du känner att det är angeläget, bara för att vi här känner att det är angeläget, det löser inte problemet. Och känner vi att det är angeläget, så måste vi välja politiker och partier som vill göra någonting åt det. Det är inte vi som gör det, för att du kan ju bara välja det som finns att välja på. Och finns inga elbilar att välja på och du behöver bil för att klara av livet, då kommer du välja den bil som finns. Men om någon har reglerat och sagt att vi har inga fossildrivna bilar, vi har bara elbilar, då är det elbilen du tar. Så att det behövs någonting för att vi ska bete oss rätt. Fast där håller jag inte helt och hållet med Nyamko, därför att jag anser inte att det är, om du tänker så här väldigt enkelt, svenska politikers makt sträcker sig till gränserna. Klimatförändringar är globala, företag är globala, finanskapitalet är global. Tänk att konsumenterna egentligen betraktas väldigt ofta av näringslivet som får, därför att de får köpa det vi säljer och de ställer alldeles för lite krav. Konsumenterna är ju i demokrati, de västerländska ekonomierna, de som egentligen sitter på otroligt mycket makt, men utövar inte den. Därför de anser inte att de har möjlighet eller kanske tillräckligt kunskap att göra det. Och där anser jag att de politikerna, svenska politiker, de kan ju bara göra saker till svenska, alltså Sveriges gränser. Men tänk vad företag kan göra. Men vet du vad företagsledarna säger till oss? Vi investerare, vi träffar dem. Konsumenterna, they don't give a shit. Jag vet, men det är ju det här som är så intressant. För att prata med en företagsledning och säga så här, men ni har ju konsumentgrupper, det är marknadstryck, och säga så här, på miljösidan, ja, det är marginellt, det är inga stora grejer. Det är viktigt för vårt varumärke, men egentligen i själva verket så är det fortfarande volymmässigt väldigt lite. Och så finns det såna här undersökningar i Sverige som är väldigt intressanta. Svenskarna anser då att de handlar miljövänligt, och sen tittar man på vad de de facto gör, så handlar man inte miljövänligt. Så det finns ju väldigt mycket stor diskrepans mellan hur vi uppfattar oss att vi är och hur vi de facto gör. Och det använder ju företag. Staffan? Ja, alltså jag delar nog Nyamkos uppfattning här. Det är risken om man har din uppfattning eller om man ligger på din position, Sascha, det är att ingenting är möjligt eftersom allting är globalt. Och det är ju inte sant. Utan några kan alltid gå före och skapa nya förutsättningar. Och alltså, om vi har en medveten politisk diskussion i Sverige som i alla andra, många andra länder också, så kan man ju fastställa regler och som driver fram, som Nyamko sa, elbilar här, ungefär som man driver fram det i Norge. Och det skapar nya förutsättningar och då kan andra hänga med. I alla fall blir man ju totalt passiviserad om det alltid finns något globalt som är ett hinder. Och det tror jag inte är sant. Här har vi en fråga till borta i publiken. Ja, en kommentar och en fråga. Jag tänker på det här. Du nämnde, Björn, att politiker gör som folket vill. Och det är ju en sanning modifikation eftersom... Ta exemplet Vattenfall och den här långa kampen som har ägt rum för att Vattenfall, folkets eget bolag liksom, inom citationstecken, ska ställa om och satsa på grön energi, förnyelsebar energi, vilket inte har skett. Och nu har det ju varit i stort sett en rätt skandal när kolkraftverksamheten i Tyskland säljs till ett tjeckiskt riskkapitalbolag, skulle jag nästan vilja karakterisera som. Så det är väldigt svårt att påverka tydligen. Det har ju varit till och med en liksom paneuropeisk kamp för att Vattenfall skulle lämna kolet i marken. Men en fråga till Sascha, och det är vad det gäller storbankerna, både de nationella och internationella. Vilka indikationer ser du att nästan, om du kan ge en procentuell liksom, sats vad det gäller hur mycket ni och andra banker går från att satsa på fossildrivna verksamheter till förnyelsebara energislagsverksamheter? Ja, Det finns olika typer av förhållningssätt som man har ute i världen och som man har i Norden. Norden, vi ligger ju
före de flesta andra när det gäller förhållningssättet till investeringar till fossil energi. Vi slutade investera i kolgruvor för ungefär 2 år sedan. Vi plockade bort en mängd 30-tal kolgruvbolag och alla våra investeringar. Det är många andra som har börjat göra det här. Och man rör sig mer och mer mot det man anser är dels inte lönsamt, alltså utifrån ett finansiellt perspektiv, men också är klimatsmart, det vill säga att investera, flytta om kapitalet till det som är icke hållbart, till det som är hållbart och lönsamt. Problemet, eftersom alla är så positiva, så måste man vara så här, problemet är att det inte, fortfarande inte finns tillräckligt många volymmässigt förnyelsebara bolag i världen. Det finns ju många, men det finns inte tillräckligt många så att vi ska omallokera liksom ännu mer. Så det måste ju växa till sig. Jag kan ge dig ett exempel. Jag har försökt starta en nordisk förnyelsebar fond, alltså för nordiska kunder, där man ska investera i förnyelsebar energi, ny teknik och sådär. Och jag har försökt göra det i 5 års tid. Jag kan inte göra det, för det finns inte tillräckligt många företag. Och vi slår oss för bröstet och säger så här, vi ligger ju långt fram på miljöteknik. Det finns inte tillräckligt många stora bolag vi kan investera i. Så det finns ett behov, och det finns en rörelse internationellt också, men det är fortfarande väldigt marginellt. Jag skulle vilja påstå att en snittbank i Sverige kanske har en, om man tittar på totalkapitalet, 3-5% av det är investerat i det som är förnyelsebart och hållbart. Och det är ju så att man tänker liksom på hur finansiella sektorn skulle kunna göra det här mycket, mycket bättre och mycket snabbare, så är det synd att vi inte gör det. Och det gör vi inte därför att vi har inte tryck från kunderna. Och då går vi tillbaka till det jag sa. Jag menar inte att politiken inte kan spela roll. Jag menar bara att consumers unite yourself. För konsumenter är globala. Du köper iPad och någon i Kina köper iPad och USA och så vidare. Och där är ni kompis. Alltså där är man är ju liksom med i ett community. Consumer community. Och man kan tvinga företag från USA att göra bättre villkor för folk i Kambodja. Svenska regeringen kan skriva ett brev till den vietnamesiska regeringen. Och det kommer ta 15 år innan de svarar på det. Så att det jag menar är att kapitalets och finanssektors kraft och snabbheten, vi kan trycka till mycket, mycket mer. Det gör vi inte, därför att man har pacificerat konsumenterna. Och det är det som är farligt, tycker jag. Det går ju tillbaka till det här som pratar om finanssektorn. Kunderna är ju pacificerade, de vet inte ens vad de ska fråga. Ja, pratar. Har vi... Ta mikrofonen där så att alla hör vad du säger. Hur menar du då att vi gör det bäst som konsumenter? Alltså det, som konsumenter så tycker jag att man ska vara väldigt tydlig att man ställer krav på de produkterna. Nu ska jag göra så här. Är det här bättre? Ska jag prata i den här? Ja. Alltså jag tycker att man ska ställa krav till oavsett vad man handlar. Det är klart att om man handlar ett paket mjölk på ICA kanske inte samma sak. Köper man lite mer kapitalsaker så ska man vara väldigt krävande kund. Och man ska på bankerna ska man trycka till rätt ordentligt och ställa jättemycket frågor. Hur förvaltas det mina pengar? Investeras de på det här sättet? Får du inte svar får man återkomma. Och så tycker jag att man ska vara väldigt, väldigt tydlig att man förväntar sig det svaret. Jag ska säga någonting som man inte brukar säga offentligt. Men vet du när en bank anser att det är kundstorm? Hur många kunder är det som hör av sig? 3. 10. Hur många människor som är kunder till Vattenfall, vi som är skattebetalare som väger Vattenfall, var utanför Vattenfalls huvudkontor eller utanför regeringen och protesterade mot det här? Som räcker upp handen där. Men vi har inte tid. För att det är någonting som händer annars liksom, som vi måste titta på eller liksom delta i. Så att konsumenterna, vi är inte längre medborgare, vi är konsumenter. Liksom. Det är konsumenter, vi konsumerar vård, vi konsumerar allting. Hade du en fråga här? Ja. Nära munnen. Ja, dels så tror jag att ni underskattar, ni pratar om VR och så. Och, alltså digitaliseringen är ju i en gryende, det är ju en revolution på gång. Om man tänker på den teknologin som redan finns så vet vi ju att snart så kan varenda fiber i det vi bär och våra linser och allting vara en del av ett transparent, det är en evolutionär revolution som håller på att ske. Så jag tror att där kommer det kunna ske mycket mer spännande saker än det ni var inne på, att titta i glasögon och sånt. Det är det ena. Det andra är, om jag kommer lite närmare till våra möjligheter
här och nu. För man säger ju att vi saknar inte teknik, vi saknar inte kunskap, vi saknar inte pengar. Så vad är problemet? Jo, att vi har förälskat oss i separerade strukturer där allting ska distribueras uppifrån och ner. Du pratade om kulturen, du fick en fråga om kulturens roll eller i det här. Och jag ser ju att vi har... alltså kultur är ju ofta en, att konstnärer ska producera någonting som ska konsumeras av andra. Men vi har en jättestark kraft i den nya kollaborativa ekonomin och ekonomin och digitaliseringen och startups som vill jobba på tvärsen. Men vi får inte resurser, för Vinnova och andra distribuerar innovationspengar och myndigheter och kulturinstitutioner jobbar fortfarande i stuprör. Så här finns ju enorma möjligheter att bara släppa lite på de regelverken och släppa fram den ekonomi som vill komma, som vill växa fram och inte leva i den gamla ekonomin. Så finns det några idéer eller öppningar där? Du säger vi, så jag antar att du pratar om dig själv. Ja. Vad gör du? Eller vad är utifrån? Jag jobbar just emellan myndigheten, entreprenören, kulturproducenten och skolarbetsliv för att få ihop det gemensamma. Mm. Och jag stöter ständigt på att alla vill ha det, men så fort det ska finansieras så följer vi upp alla insatser på ett gammalt sätt, nämligen kortsiktigt och kvartalsekonomiskt och målstyrt och allt det här. Vi tittar inte, vi har inte redskap för att titta ens 5 år framåt, utan enheterna var för sig. Och det här är möjligt att lösa nu. Och då får vi väldigt mycket mer innovation, för vi vet att innovation sker i gränslanden. Vi har kunskap om det. Jag kan kommentera det där och sen öppna upp för om någon annan vill göra det också. Alltså det finns, jag tror att du ligger väldigt mycket i det du säger. Om jag lämnar den här moderatorsrollen bara för en sekund här, så finns ju inom den akademiska världen, det här känner du väl till Staffan, ett relativt nytt fält som kallas för environmental humanities, alltså grön humaniora, som bygger just precis på den här tanken som du för fram här, att de nuvarande befintliga institutionerna som vårt samhälle är uppbyggt kring, de är otillräckliga för att hantera de här, alltså hittills okända utmaningarna som vi står inför. Vi klarar inte av att i de här stuprören och facken som vi hittills har organiserat vårt samhälle kring hantera de här problemen, utan vi måste hitta på nya institutioner, nya kunskapsformer som där nya former av samarbete helt enkelt. Och i just fallet med den här miljöns humaniora då, som det brukar översättas till på svenska, så handlar det om att naturvetare och humanister forskar tillsammans och lär sig av varandra. Humanister åker med på polarexpeditioner och polarexpeditörer börjar läsa romaner helt enkelt, för att förenkla det hela lite grann. Och så lär man sig av varandra inom det här, och det pågår en rad nya spännande sådana forskningsprojekt där. Det är ett exempel. Det du pekar på är jätteintressant utifrån ett annat perspektiv. Om du tänker att man använder ekonomi som verktyg för att uppfylla... man har ju fått ett uppdrag. Alltså vem är det som definierar uppdraget, vad ekonomin ska leverera? Den är intressant. För att om du omdefinierar uppdraget, vad ska vi med ekonomin till? Vad är den till för? Och uppdragsdefinitionen, vad den gör för oss, är ju egentligen jätteintressant, för den ska ju maximera min individuella vinst i relation till någon annan, eller hur? Så att jag menar, det vi inte pratar om när vi pratar om bilar, det är också att vi måste kanske göra en omdefinition. Vad är det vi egentligen vill? Det är lite, men det är det vi har försökt ta reda på här under snart. Det har vi inte. Jag tycker det är kallt också. Vi måste liksom få upp... Vi håller nu på att sväva ut och försöker hålla massor med bollar i luften. Och det är naturligtvis spännande och kul. Men det kan ju också finnas skäl att försöka komma tillbaka lite till liksom kärnfrågan här. Och om vi då försöker knyta din diskussion. Jag delar mycket den här diskussionen om stuprören och annat. Och det var Björn inne på att svara också. Men om vi nu försöker knyta ihop det till, så att säga, vårt ett resande och kommunikationsperspektiv, så finns det mycket redan där. Och det är ju naturligtvis och det är ju en kulturell fråga i grunden, för att vad vi har kommit fram till väldigt mycket här är väl att
bilar kommer att behövas och de kan drivas på ett annat sätt och de behövs förmodligen och måste användas i mycket mindre utsträckning än nu och drivas med el och annat. Men, och det finns tekniken för, och här som både Nyamko och flera har sagt att man måste hjälpa den utvecklingen på väg. Och det här är ju politikerna, kan vi säga, är rädda. Jag tror att man är rädd för det. Det är en stor kulturell fråga. Bilen framförallt, för att nu hålla oss till den, är ju så central symbol för allt vad vi förknippar med möjligheter och utmaningar och potens som behärskar naturen och annat. Så att det viktiga är ju att vi får fram i den politiska diskussionen så att man vågar säga att det här ska vi ta itu med och finna andra lösningar på som är likvärdiga men annorlunda, för att ta itu med det som är tvång i bilresandet, som Nyamko berättade om, det här med att vi ska få och köpa mat och annat. Det som är lustfyllt i bilåkandet och resandet. Vi måste skapa förutsättningar för människor att röra sig bort från det man vill utan bilen eller utan den traditionella fossildrivna bilen. Man måste ha möjlighet att komma dit man vill om man nu inte kan lösa allting med VR och så vidare. Så att det är mycket, och här är det mycket, tror jag, också sådana här stuprörsgrejer. Men jag tror är det inte skräcken också för att det ska ta stopp? Allt det här du pratar om, jag tänker bensinstoppet som den ultimata liksom förnedringen, att man står någonstans och... Ja, det är räckviddsångesten. Ja, på något vis att liksom det ska ta stopp. Vi försöker ju, det du pratar om också, bort från stuphus. Vi håller ju på att försöka vara innovativa, att komma på hur ska vi lösa... Men 90% av alla resor, 90% av alla bilresor är mycket korta. Det är bara lite grann av det rörlighet vi har som skapar utmaningar. Och det är klart att vi kan fixa det. Och här gäller att få igång vi måste nästan hjälpa politikerna att våga komma ut och säga att här som individer kan inte lösa det här problemet. Vi måste få mera politiska, alltså det är regelsystemet, det är prissystemet, det är hjälpa till med stadsplaneringen som han i den artikeln igår med mera. Så det egentligen är det ganska enkla saker som måste på plats. Svårigheten är att vi klipper ihop det politiskt, och det har varit väldigt svårt. Men också det här utifrån, så att säga, det politiska, men också måste jag säga konsumenter, medborgare. Det här är ju ett samspel såklart. Det är ju inget som skadar att det trycker från flera håll. Nej! Det är ju ingen motsättning, men det är ju en framåtrörelse. Och det finns ju också motstånd mot det som är nytt. Jag vet bara första gången jag fick frågan, jag skulle regissera, det var innan jag var chef, så skulle jag regissera i Uppsala, och så fick jag frågan om ett Skype-samtal för 15 år sedan. Tyckte jag var spännande, hade jag aldrig haft ett Skype-samtal som ett arbetssamtal istället för att åka dit. Mm. Och då var det blev jag uppringd av en person som sa, du måste säga nej till det här, för det kommer aldrig att gå. Vi kommer aldrig att förstå varandra om vi ska börja så här. Och det tänker jag idag används det som ett verktyg flitigt för att slippa resa till varandra. Mm. Det ersätter inte att man också måste resa till varandra, man måste ses. Men det finns ju möjligheter till kommunikation, resandet och förändring som vi måste ju inse att vi är på väg mot en framtid vi inte har levt. Och så för att liksom... Så har det ju alltid varit. Ja, och det här är ju en fråga så här, vi vill ju att det ska gå bra. Vi vill ju inte hamna i den här mörkaste versionen och mardrömmen av bensinstoppen. Och... Så här är det, hörni. Redan Shakespeare skrev att ting som rör sig fängslar ögat mer än ting i vila. Och det tycker jag vi har bevisat här genom vårt samtal idag om den här, det som rör sig bakom oss, nämligen bilarna och vad de symboliserar och står för. Tack Nyamko, Staffan, Anna och Sasha. Och tack inte minst till er i publiken för att ni har varit med och skapat det här samtalet med oss idag. Tack ska ni ha.